Right. I den här filmen så tänkte jag att jag skulle pröva mig på att visa hur man kan koda om variabler. Det finns ju flera olika sätt att koda om variabler i R och jag tänkte att jag skulle visa två sätt som man kan använda sig av. Det kan bli lite långdraget, utdragen den här filmen och så, för jag tänkte att jag skulle göra det här live. Och som sagt, jag kommer bara använda mig bas R. Men det finns andra verktyg man kan använda sig av för att göra det här också. Det som jag kommer visa då, det är två sätt som jag tycker är relativt enkelt och som följer då en ganska given logik. Till min hjälp då, eller till vår hjälp, så har vi då ett exempeldata här som jag ska börja med att läsa in. Jag döper den som i vanlig ordning då till DataFrame eller DF. Och så läser vi in den. Ni har den här, den heter XRead. CSV2 och den är en x-data. CSV. Så, har vi läst in den, då kan vi kolla på vad variabelnamnen heter på den. Vi har alltså 1, 2, 3, 4 variabler. Vi kan också kolla på head. Så vi ser vi har ålder, utbildning, kön och bedrägeri. Det här är då momsbedrägeri. Så de variablerna då vi ska koda om det är ålder och utbildning. Och vi kan börja med utbildning så ska vi se hur den ser ut. Education. Så där ser den ut. Den är ganska omfattande som ni ser. Och den är på engelska. Nu kanske jag kommer att koda om den är lite fel egentligen mot vad den ska vara för den är lite komplex och så. Men jag ska försöka då göra den här variabeln mycket enklare. Och det är ofta så man jobbar, att man försöker göra variablerna enklare för att de då blir lättare att hantera. För att göra det här lite enklare för mig själv, så jag slipper skriva så mycket, då ska jag göra en cbind, så ska jag lägga den i som en kolumn. Och det som är poängen med det då, det är att om jag då går upp 11 steg dit upp, så kan jag kopiera den här enkelt. Och nu ska jag använda mig av den där funktionen så jag kopierar ut ett stycke av den här. Om ni inte har den här funktionen så ta flack, då får ni skriva. Eller kopiera och radera ut. Men jag kommer kopiera blocket i alla fall. För det kan jag göra. Och så går jag tillbaka. Och då ska vi se, den är ju 11 steg där så jag behöver alltså göra 11 steg där nere som jag ska ha. Sådär. Och så tar vi då. Därifrån blir ganska bra, tror jag. Kanske ska jag en till. Några till för att vara på den säkra sidan. Trycker jag 11. Och så skriver jag då hur jag kodar om den här. Jag börjar med att skriva vad den nya variabelnamnen ska heta. Då kallar jag bara för utbildning. Då sätter jag in någon sån här. Och så tar jag då den gamla variabeln, den variabel jag ska döpa om. Och här då så blir det ett lika med. Och så ska jag ha en sån här. Och sen så ska vi göra att det ska vara lika med. Och här kommer jag då så småningom lägga in det värde som vi ska ha. Men just nu så gör jag inte det. Utan just nu så har jag då kopierat dem där. Och jag ska lägga in dem här. Efter att jag gjort det så kan jag nu gå in och skriva. Och det är nu då jag kommer att förmodligen göra lite våld på det här. Då tänker jag 2-year high school. Då tänker jag det att i min värld då så är det gymnasium. Samma då med den här. Och nu skulle man kunna gjort om det. Gymnasium. Och här har vi då elementary school. Ända ner till den där. Not finish elementary school ska jag säga då är grundskola. Det är alltså då 3 ner. Nu kan jag hoppa rätt. Och så skriver vi grundskola. Och här då så tänker jag mig att det där också är gymnasium. Och så har vi 1, 2, 3 som är högskola. Inte så snyggt. Vi ser om vi kan få den där att bli lite enklare. Så, nu tänker jag är högskola. Och sen har vi två på slutet då som verkar vara någon typ av yrkesutbildning. Så jag skriver det yrkesutbildning
Så, och nu blev den lite lång, så den skar av här lite grann. Men, jo, och sen ska vi då fixa till de här, för att de ser ju inte ut så. De här ska ligga klaff i klaff där, så att säga. Vi ser, vi behöver ta en till så. Och så fixar jag den på det viset. Det här är små sådana här knep som jag kan göra då i Max, men jag inte vet hur man gör i studiet. Där kommer ni då i större utsträckning få skriva in den här typen av koden. Men då kör jag i alla fall de här. Hända rakt ner. Och så skriver vi table df utb. Och då har vi vår nya variabel där. Och den borde ju stämma då, precis som med föregående. Det kan ju vara en idé att faktiskt då börja med att skapa en variabel innan man kodar om den. Alltså man gör egentligen så här. Och så gör man den till df education. Så sen så kör man de här. Och det är för att om det är så att man har missat någonting här så kommer det att dyka upp som en konstig variabel. Men det gör det inte, så vi hittade av allihopa. Nästa steg då, så nu har vi skapat en variabel, en utbildningsvariabel. Nästa steg är då ålder. Vi kan också göra på samma sätt att vi tittar på ålder. Och som ni ser är det en massa olika värden här. För att då hantera den här, nu tänker jag skapa då en variabel som innehåller då kategorier istället för den faktiska åldern. Och för att göra det då så tänker jag använda mig av ett kommando som heter if else. Och vi börjar med att skapa en variabel. Så. Precis som vi gjorde uppe. Så nu har vi bara kopierat hget. Så hget ser precis ut som dfh. Och så kör vi då den första. Och då är det lika med. Och så har vi if else. Och så har vi då. Så om ni kommer kunna se sen så kan man kombinera de här. Man skulle kunna göra det jag gör här nere. Ska man kunna göra det uppe och det jag gör där uppe ska man kunna göra här nere. Men ofta använder man av if else. Man kan vara mycket med numeriska variabler och så. H. Och då tänker vi oss att vi ska ha mindre än 30. Då ska det ha ett värde då, som vi kan döpa direkt. Vi kan döpa det till, vi döper det till 1 för säkerhets skull. Och så tar vi alla andra ska vara 0. Så det är så den säger då att här definierar vi själva omkodningen. Här säger vi okej, vad ska det nya värdet vara? Och sen talar vi om okej, vad ska alla andra värden vara? Och det här är lite viktigt då för att i början kör vi 0. Om vi då tittar på den här ska ni få se att den här kommer nu se lite halvtok ut, hget. Om vi kör, och vi kan inte göra så där, vi ska göra en table på den. Kommer ni se att den kommer att ha två värden. Ett värde då som är. Det där är ju fel. Vi har tagit mer än, inte mindre än. Okej, då ska jag ändra den där till. Mindre än. Så. Nu är den mindre än. Nu ser jag att de som är värde 1 då. 431. Det är alltså de som är yngre än 30 år. Om ni skulle räkna här så skulle vi få det också värdet. Men nu tänker jag inte göra det för att det tar alldeles för lång tid. Alltså komplicerat. Okej, hur som helst, så då har vi vår första variabel som är från 0 till 29. Och då ska vi skapa vår andra variabel. Eller if else. Och då ska ju den vara då, den ska vara mer än eller lika med 30. Och då kommer det klura då att vi ska ju ha det till ett intervall. Så vi måste ha ett och-tecken här. Så det ska vara och. Det ska vara då df. H. Och då ska den vara mindre än 40. Så då kommer den där bli ett från 39. Nej. Från 30 till 39. Och då ska den där vara 2. Och nu är det viktigt då. För att vi ska kunna behålla den gamla variabeln så måste vi alltså lägga in det gamla värdet. Det värdet vi skapade ovan så måste vi alltså lägga in här hget. Och då har vi skaffat oss den. Och när vi har fått den här, för det utifrån den här formen vi kommer jobba vidare då. Så kan vi bara kopiera den. Och då blir det här då mer eller lika med 40 och 50. Och så kör vi en till 50 till 60. Och så måste vi komma ihåg att byta. Det här var nära.
Så vi måste byta de här värdena också. Och på slutet då så tänkte jag att vi skulle göra en variabel som går från 60 och till det högsta värdet. Då gör vi bara df age och då mer än mer än 60, då ska vi ha värdet 5, annars ska det vara df age cat. Nu ska vi se om det här fungerar. Kan vi köra alla de här igen? Och så kör vi en tabell på den. Då får vi 1, 2, 3, 4, 5 och så har vi några nollor. Det skulle vi ju inte ha, så någonstans i den här är det lite klurigt då. Ja, här har vi dem. Vi ska ha lika med 60 här. Annars så blir det bara de som är den 60. Så då kan vi köra om den här egentligen. Så, nu har vi tagit bort nollorna. Och då vet vi att ettan, det är de som är yngre än 30. Tvåan, de som är 30-39. Trean är de som är 40-49. Fyran är de som är 50-59. Och femman är de som är 60 år äldre. Då skulle vi också då kunna döpa om dem, precis som vi gjorde här ovanför. Om vi då skulle vilja få dem som kategorier. Eller så kan man göra det direkt här. Vi skulle kunna helt enkelt bara göra så här. 0-29. Och så gör vi likadant här. 30 till 39. Och som vanligt så sätter vi inom citationstecken om vi jobbar med faktorer. Och det här blir faktorer, det är egentligen ord, även om det är siffror som hänger ihop så här. Så är det här att betrakta som ord. 40 till 49. Och sen har vi 50 till 59. Och sen har vi då 60 och äldre. Så, kan vi köra om de här? Även det går. Då ser ni, då har vi vår fina variabel. Där, kan även göra den då till en kolumn genom cbind. Så kan vi se hur det ser ut. Nu skulle det också kunna vara så här då, att man skulle vilja lyfta ut de som är yngst. Det vill säga de som i det här fallet då är äldre än yngre än 30. Men äldre än 60. Och då skulle vi kunna, då får man använda då ett, inte ett och, utan ett eller. Så vi tar age, när vi tar, vi ska döpa den till äldre, yngre, äldre. Då tar vi if else, så har vi age. Då ska vi alltså ha de som är yngre än 30. Eller df age, de som är äldre än 60. Då ska det vara 1. Vi kan döpa dem till unga. Och så ska de alla andra döpas till unga och äldre. Äldre. Nu ska man göra siffror, det här är omständigt. Och så tar vi de övriga. Bara för att. Så. Det som den här funkar gjorde ni inte. Ja, vi måste ha df här. Så vi måste komma ihåg datamaterialet. Nu funkar den. Ska vi se hur den ser ut. Så. Så har vi unga äldre med 918. Övriga 10-13. Så. Så det här är då några enklare sätt. Eller några sätt man kan använda sig. Ett sätt eller två olika sätt som man kan koda om. Eller hantera variabler i R. Och de här två är ju inte uteslutande två olika sätt som man, jag menar, det som jag har gjort här med AgeCat och även den här med yngre och äldre, det kan jag också göra med den här metoden. Och det här som jag har gjort här uppe skulle jag kunna göra här nere också, men det blir lite besvärligt, det blir lite klumpigt. Oftast är det så att om man, eller det kan vara så ibland att när man trycker in kategorier här, så är det inte säkert att de alltid kommer ut som kategorier sen när man kör en table. Och så. Så jag skulle ju rekommendera att när man kör med numeriska variabler att man använder sig av den här eller den här. Och när man kör med faktorvariabler att man använder sig av den här metoden. Och så. Men det finns fler metoder och ni kommer säkert att stöta på det längre fram i era karriärer.
Och när ni ska jobba vidare med det, som är kanske lite mer intuitivt enkla så än det här. De här är ju metoder så att säga som ligger i basen på er. Det finns alltså paket som man kan använda sig av som där man gör det på annat sätt. Men det här kan vara i alla fall en bra början. Och jag gör ofta så här för att jag försöker, eller jag försöker. Det är inte något medvetet eller så, men jag använder väldigt få paket faktiskt när jag jobbar i er. Så, då får jag tacka för mig den här gången.